Hej och välkomna till Jonas i naturen, Night Edition. Jo, jag är nu här i skogen med vår guide. Baumeister. Vad är det vi söker efter när vi ska gå ut nu? Ett befäl. Von Mia. Nej, alltså ska vi inte söka efter djur? Nej. Men jag har... Visa gelände. Vad? Kajntia. Vad säger du? Är det låter nazistiskt? Är det låter nazistiskt? Jag är rädd. Oda. Harar, kanske? Vad sa du? Säger du? Eller? Nej. En kråka. Nej. Jag vill bort. Jag vill bort härifrån. Vem fan är du? Jag trodde att... Nej, get out of here, stalker. Time for blowout soon, fellow stalker. Nej, jag måste ha det vad jag säger. Vakna ficklampa. Nej. Get out of here. Civilization. Hej och välkomna tillbaka till Jonas i naturen. Jag springer från guiden som visade sig vara satanist och nazist. Men vi går vidare.